bra åtgärd på den där. Jag kan inte ha ett sådär. Jag kan inte ha vattpumpen som slår det. Det är väl lagren in i den där. Vattpump. Prova att dra fett igen en gång, men jag skulle tro att det är slut. Fick en liten framåtlut på den där. Men vem fan bryr sig? Ja. Då är det gjort. Då ska jag ta söndag. Gå och dricka lite rödvin och nypa frugan i rumpan. Ha det!